Oj, filma. Ja, jag filmar. Hur ser man ut? Jag sitter här, tänkte ta lite frågor. Det är typ bara, det är bara 6 stycken. Oj, där rök kameran. Lite grann bara. Nu ska vi se att jag sitter bra. Ja, jag tänkte ta lite frågor. Som sagt, det är bara 6 stycken, inte alls många. Okej, det är från Enrika, jag tror på Skype. Det första frågan är, du är supersatt. Och tack så jättemycket, för jag älskar när ni skriver jättesnälla komplimanger till mig, så jag blir jättelatt. Så tack. 2, kan du prenumerera på mig på YouTube? Jag kan kolla in på din kanal sen. Vart har du köpt ditt sminkbord? Jag har nu flyttat in i det här huset. Då stod det bordet här inne. Så jag har ingen aning vad det är köpt liksom. 4, går du vid 4A, 4B eller 4C? Jag går i 4A och Nelly går i 4B. Nej, vi har ingen 4C. Kan du kolla min blogg? Ja, det kan jag göra sen. Den heter... Jag ska kolla här. www.enrikasochcute.blog.se eller någonting. Något konstigt. 6, den sista. Den sista är, vart så sker du dina videos? Jag fick ett program av pappa som jag inte har i huvudet just nu. Nej, jag kommer ihåg. Men jag har bara på mig kläder just nu. Jag kan visa vilka jag har. Jag har lite så här halvt skumma kläder just nu. Ni kan se här i mitt hår. Det är en sån här boll. För den så här, så blir det krulligt utan värme. Jättesmart. Kanske jag har kläder. Jag har den här pösiga tröjan. Den är egentligen Rogers, Hannas killes. Men han har fått den och så har jag fått låna den lite. Den är jättemysig. Mysig. Sen så har jag bara ett par blåttinsportiga. Eller turkosattinsportiga. Och jag har ingen smink. Det är inte så farligt liksom. Alltså jag kan ju gå ut utan smink liksom. Så no problem. Och jag börjar bli trött just nu. Jo, jag skulle kolla någonting här. Förlåt för jag kollar på interneten. Jag är lat. För jag kanske hittar någon fråga. Sen så var det, du är sjukt söt, fortsätt blogga. Miss Lisbeth. Alltså, du är sjukt söt, fortsätt blogga Miss Lisbeth. Tack så mycket och såklart jag ska fortsätta blogga. Gud vad fin du är. Är också 11 år, jag heter också Lisa. Tack så mycket, kul att du också heter Lisa. Och 11 år. Hur gammal är du? Jag är 11. Jag tycker det är jättesnällt att ni peppar mig över den som har hackat mig. Jag är jätteglad över att ni hjälper mig, för jag är jätteledsen över det. Men jag, ja, jag vill inte att det ska förstöra mitt liv, alltså, om ni fattar. Hej, skitfin blogg då. Tack så hemskt mycket. Hur ser din mobil ut? Bara en fråga. Den har inte jag här uppe, men det är, vi ser det här min mobil. Så har jag en sån här, jag har en sån här med knappar, för jag vill inte lägga massa pengar på mobil. Jag lägger pengar på smink och sånt. Det är skönligt saken. Men jag är värsta snuva bara. jag svarar på några kommentarer nu. För det är lugnt. Jag hittar ingen i alla fall. Men jag ska kolla nu. För ni har frågat hur många visningar jag har per dag. Och
Och nu ska jag försöka hitta det. Det kanske tar lite tid, ursäkta. Men nu ska jag se om jag hittar. Var är det någonstans? Vad är det här för någonting? Sidvisningar. Det står sidvisningar 65 145 per dag, antar jag. Eller någonting. Nej, jag typ mer än... Nej, här, här fanns det, menar jag. Det står sidvisningar. Och då har jag mer än 10 000 per dag. Mer än 10 000 sidvisningar per dag. Sen så har jag... alltså mer än 10 800 per dag. Står det. Och se för det finns något mer här. Vad det stod. Men det var typ det ni ville veta, hoppas jag. Eller hoppas. Det lät ju bra. Hoppas. Nej, men nej, nu bara jag börjar babbla. Men då vet ni att jag har över 10 800 sidvisningar per dag. För ni har verkligen frågat om det. Alltså, det är på min blogg. Ja. Jag bara... Jag kan skriva mitt inlägg där. Det gör jag sen. Den här... Ja. Nej, det var ingenting. Men jag, tack för frågorna. Tack för frågorna. Du skickade in en rik, eller vad nu heter. Och oj, så mycket. Men hoppas ni har en trevlig kväll. Om det är, det är kväll nu. Men det kanske är imorgon när den här kommer upp. Eller natt. Ah, ja. Ha en trevlig kväll. Hejdå.